1, 2, 3, 4. Jag hade nog på tungan här en dag. Det var ganska äckligt och huvudhatt. Jag prövde få honom men hon ville ner. Så jag svarade en gång till för att pröva det. För jag visste att snart så var det gjort. Jag måtte få honom ut och det lite fort. Men han hangsade mellom tänderna som en hissig brott. Så jag glömde igen haka på ruinert chock. Men då sa jag stopp. Och snudde i drövern och ville upp. Det var en flue och icke ej du som satte sig i halsen i det sted. Jag stod på henne och på huvud. Men flua gav jag icke fred. Jag kikade in i gapp för att se. Och flua var borta när den och hang med. Då såg jag under tunga mig. Där satt det och flue så förnöjd och bli. Så jag styrtade ner en kopp med kaffet grus. Men flua ville varken in eller ut. Jag prövde fisken med en fiskekrok. Så var det bara mig själv jag tog. Men då sa jag stopp. Snudde i drövern och ville upp. Det var en flue och icke ej du som satte sig i halsen min esse. Jag stod på henne och på huvud. Men flua gav jag icke fred. Get fed.